Japp, nu har jag ätit frukost. Alltså, jag vet inte hur jag ska vlogga. Alltså, ska man spela in, vet du, en video? Vet du vad det är en sak man gör eller? Jag fattar inte. På morgonen, efter jag sovit idag, ikväll, i natt, jag vet inte vad man ska kalla det. Kommer förmodligen vakna. Så min plan är att jag ska gå upp och åka till Arlanda. För då ska jag säga hej då till min mamma och min lilla syster. För de ska åka till Thailand. Lyxiga jävlar, kan jag säga. Nej, men det kommer bli jätteroligt för dem, men inte för mig. Eller jo, för mig blir det jätteroligt, för jag är kvar i Idol. Men ja, men jag ska i alla fall säga adjö till dem. Men efter det så tänkte jag dra hem till Hallsberg. Så välkommen till mina områden. Ja, men alltså, jag ska åka hem till Hallsberg, lilla ort. Det var länge sedan jag var där. Jag skulle kanske hälsa på några vänner. Överraska dem. Inte för att jag tror att hon blir glad, men va. Så ja. Då hörs vi imorgon då, guys. Eller på morgonen, guys. God morgon, guys. Klockan är typ 8 på morgonen. Ja, men jag ska fixa i ordning mig, gå och äta frukost. Sen ska jag axa till Arlanda. En macka. Äggröra, köttbullar, bacon, tillskorv och lite ketchup. Sen en riktig klassiker som man brukar göra på morgonen. Nipponsoppa är på fettet. Stort dag framför oss, framför mig. Ska hem, det var ett tag sedan. Har inte varit hemma på cirka 3 veckor. Så ska bli det väl roligt. Ska komma bli roligt. För vi softar på stationen. Ingen här har cash. Alltså jag, när jag föddes så var jag smart. Så när jag, alltså jag kan tankeläsa. Så jag ser. Jag räknar till 3 så kommer tåget, tror jag. Okej. 1, 2. Och sen 2,5. Och 3. Ja, där kom den. Ja, nu åker vi. Stelt. Så nu har jag tagit mig hit hela till Arlanda. Som ni ser, så det här är golvet. Så jag är underground. Det är lång väg upp, men jag måste kämpa sig fram. Ja. Här är min lilla syster. Där är min mamma. Posar. Så vi tar en bild. Det är en underbara familj. Sen kom jag. Yes, and nu är vi äter, jag och min mamma och min kära lilla syster. Här är min mor, Giros. Jag tog en Giros platta. Här är de. Hej då, jag kommer sakna dig. Hejdå. Puss, puss. Så hejdå. Nu ska jag hem. Här är jag i trappen. I hissen, i trappen, jag faller. Ja, nu är jag här i terminalen. Jag vet inte vart jag ska vara faktiskt. Det var jättesvårt. Spår 10. Var ligger spår 10? Jag måste köpa biljett också, Jag har inte hunnit köpa biljetten. Vi tog 47. Karlstad. Jag är precis här. Men då hittar jag i alla fall spåret, då måste jag köpa en biljett. Ja. Jag är på tåget just nu och jag är på väg hem till lilla Hallsberg. Och nu åker jag
åker vi förbi, eller åker vi från Stockholm. Hej Stockholm. Kissa vem man träffar. Ingen mindre än William Segerdalsson. Säg hej. Hej. Exakt som William Segerdal. Nästa station. Hallsberg. Hallsberg. Nya Hallsberg. Åh, så fort. Jag har ju en annan. Frihet. Frihet, frihet, frihet. Frihet. Välkommen till mina områden. Tjena guys. Nu är jag i Hallsberg. Lilla Hallsberg. Det här jag växte upp. Som ni ser, det här trädet. Det har ingen betydelse för mig, men det är Hallsberg fortfarande som det är nice. Ja, du har byggt dem. Så jag har varit borta länge. 3 veckor, det är alltså. Gissa var. Musiken är fortfarande kvar. Nej, jag skojar, så finns det inte jag här. Det här lilla cykeln, eller stora. Det här är jag, och nu ska jag till mitt hus. Min lägenhet. Kapow. Hallå? Hallå? Oj, shit, kolla min systers rum. Ha! Den är värre, nästan värre än min. Den är värre än min. Ah, bow! Det var inte så bra. Shit, shit, shit. Mitt rum, den är kaos alltså. Jag trodde bättre att det skulle vara rent när jag kom hem, men... Nej, så var det verkligen inte. Jaja, jaja, ingen fara. Skönt att vara hemma i alla fall. Peace out! Så nu ska jag överraska mina vänner. Åh, då vet inte, jag kommer över hem till Hallsberg. Så, sen det går. Hej! Det var en bekant. What's up man, what's up? What's up? What's up? Shit, du tror jag gillar det. Hallå? Som ni ser, så sover de. Jag var inte så bra. Hej! Välkommen till min YouTube-channel. Jag tror de skulle bli gladare, men de blir inte så glada att se mig. Hej då. Nu ska vi till Örebro. Och vi ska kolla på... Ja, framför oss är det traktor. Hej då! Nej men ja, så nu ska vi till Örebro. Kolla på bio. Sanna, vilken film? Venom. Venom. Det betyder blodådror. Så det är The Asian, The Asian Squad to the cinema. Så ska vi gå och äta först. Så här är de. Helt, vet du. Ja, Maximilian där har en hälsning. Thomas. Rock and roll! Maximilian, alla älskar dig. Maximilian, bara så du vet, jag röstar på dig. Så nu ska vi kolla på Venom. Det är blodkärl. Kärlblod tror jag heter hon. Jag är kissnödig. Men guys, det här får inte ni se så. Yes guys, så det har ungefär varit min dag idag, just nu ligger jag här, på golvet faktiskt, madrass, kanske inte lika lyxig som hotellet men det funkar jättebra när man sover sin kompis, där ligger han, han sover, och imorgon ska jag åka tillbaka till Stockholm igen. Och då ska vi klippa hår. Klippa hår, klippa hår. Men jag vet inte, vi får se. Men vi ska till frisören i alla fall. Det är så lång. Så, då säger vi väl godnatt.
God morgon. Jag är inte så jättegott, men helt okej. Han har väckt mig. Japp, nu ska jag stiga in på tåget. Och här är min pappa. Han, vänta, han lämnade mig. Det är det. Säg hej. Hej. Okej, vi ses snart. Hej då. Tack för att du lämnade mig. Oh, just nu åker jag tåg och sitter hemma. Det är en gammal tant som snackar för högt finska. Alltså jag försökte sova med det. Jag vaknade här. Alltså jag vet inte, jag vill klippa mig. Jag vill krulla mitt hår. Ännu mer. Så jag blir så alldeles som krull. Det är mycket människor i Stockholm. Alltså jag vet inte vart jag ska gå. Jag följer bara alla andra här människorna. Just follow the lead. And I hope I will see. I hope they will lead me to the lead. Hoppas de leder mig till ledet. Jag ska ta mig till Sollentuna och träffa de andra. Men först, jag är fett hungrig, jag är fett sugen på något. Så nu är jag här i restaurangen, jag är skithungrig. Och det fick bli lite thai-mat, fett hungrig. Så, här ser ni maten. Jag tog friterad kyckling med sötsursås. Så nu har jag ätit upp, voilà. Men jag är inte... Alltså jag har inte mätt än, så jag beställde en till maträtt. Och nu har maten kommit, så jag tog en kyckling med cashewnötter. Sådär. Jättegott. Det var jättegott. Ja. Tåget är redo för avfärdas. Nu den är redo att skjutas upp. Och då ska vi åka med den. Välkommen till mina nya områden. Har jag bott här snart en månad. Har varit fångad i porten i en månad. Men jag ska... Det är vid Sollentuna centrum. Det känns som jag har varit på det här för... Hur riktigt? För länge sedan. What's up, Stride? Hallå! Är det bra med er, guys? Bra, hallå. Ja, det är jättebra. What's up, Wee? Aki! What's up? Är det bra, eller? Det är bra. Är det bra, tjej? Har du det live, eller? Va? Är du live? Är det vlogg? En vlogg. Tja! What's up, Mathis? Är det bra, eller? Ja, bra, själv. Det är bra. Åh, vad fint rum jag har. Kolla vad fint jag har städat. Kolla min toalett. Kolla min säng. Och kolla mig! Woo! Nu är det dags att klippa håret. Eller gå och fixa sig. Då ses vi, guys. Och nu ska vi åka trappor. Vi åker trappor nu, kolla. Aj. Ah. Gillar du att åka rulltrappor? Ja, det är jätteroligt. Det är det du älskar mest i livet. Ja. Det är nästan som rullskridskor med det här med trappor. Och vet du, vi ska gå och klippa hår. Klippa hår. Ja. Vanja, hjälp mig, hur ska man vlogga? Jag vet inte. Men du ska le lite kanske. Hej, nu ska vi klippa håret. Alltså, hur ska det bli? Det ska bli rock and roll. Nej, men jag vet inte. Vad vill du göra? Jag vet inte. Oj, vad cool det var. Kolla vilken restaurang. Kolla vilken restaurang det är i. Det är ingen restaurang, vi ska klippa oss. Den här frisör. Oj, det finns plock. Kolla vilka goda bullar. Kan det fitta kvar? Ja. Voilà. Cola zero.
Wow. Gud, det ser lite Filip som Voldemort. Det blir blond, tror jag. Alltså jag tror vet det försöker folk tippa mycket alltså. Ja, det är lite så. Kali, what's up? Du blöder väl själv. Du sa squad. Lord Bentner. Lord Bentner. Jag vet inte Lord Bentner. Säger Bentner i danska, ja. Tycker du lik honom eller? Ja, men ja. Ha med den här, ja. Ja. How's it brave? Va? How's it brave? Ja, ja. Vad kom först? Hönan eller kyckling? Eller äggen? Det är mitt hår, jag vet inte vad de ska följa på hår. För jag passar fint i det vitt alltså. God morgon. Gud, this camera is very good. Just nu är det gult. Gulaktig färg. Jag vet inte om det här slutresultatet. Jag hoppas inte det här med någon. Vad ser jag? Jag ska kolla mitt hår. Nu, jag har inte lock permanent längre. Åh. Oh. Alltså, först förändrar de fel, då förändrar det så det blir för varmt. Så då förändrar tillbaka till samma färg, så det har inte ändrats någonting. Sen klittar de bort halva mitt hår. Jag tror först de skulle bara, vet du det. Det är snyggare än färg. Åh. Oh. Mitt hår. Du ser faktiskt bra ut alltså. Jag kanske har lite, alltså fan du har. Nej, det blir helt okej. Helt okej, tror jag. Nu är det fel. Alla är dåliga. Ja, vi börjar från början. Nu har vi pratat om det. Hey, test, vill jag. Ska vi kolla om den? Ja, vi kan kolla om den. Ska vi kolla om den? Nej, det är till vlogg. Det är till Idol. Så vi bara berättar vad vi har i min sig just nu. Hej då!